Alldeles med en tjur, jag vet. För det hade stort slått med en annan maskin där först, och sen kom en John Deere med en sån du. Ja, de stod det. Nej, ja. Fan, är det så slå under sen nu snart slå till jävla gången för helvete. Nej, Håkan, det är lite bra att han ska ju ha. För det är grejen är... Nej, men det är ju aldrig. Det är ju aldrig någonting där. Det... Ja, precis. Det är ju väldigt undvikt att det ska behöva vara så. Ja. Är det vill du ska flytta fram lite? Nej, det är bra. Ja. Jag ser ju inte. Ser du? Nej, det var ju för att jag vill att ställa stor på den sidan. Så skulle jag... Men det funkar ju. Ja, det gör det. Det är allting jag är igång. Hur är tankarna med återuppbyggnad till branschen? Jo, det är... Och sen... Ja, det
någonstans. Ja, men det är ju... Det är ju bra. Yeah.
Thank you.
Ja.
Var det kul? Går det där ut? Nej, det var bättre vi gör. Nu är det bara det, då ska vi gå. Jag vet inte var det är. Jag såg på honom. Nej, men han ligger ut. Om han då? Då vi kan få honom kommentera om han ska vi Thank you.
Ah!
Thank you.
Thank you.
matcha då. Yeah.
håller funka om det. Thank you.
Thank you.
Först på bad nu med igen. Först på bad.
Möter mig igen. Vad är rådet hela tiden? Nu, nu! Möter folk! Bort! Ja, bra! Du är rädd, va? Bra. Bra boll, Maja! Rör på dig! Bra boll! Bra, bra, Klara! Okej, kom igen, Klara! Hör på, hör på! Titta upp! Hård pass! Gå Klara, gå! Hjälp på mig, Jan! Bra Klara! Växla bara! Ge mig, ja. Ian! Yeah!
Här kommer jag! Thank you.
ha! Thank you.
Vänta, ja. Kom in. Vänta, kvar. Vänta, en grupp. Vänta. Ha ha.
Jag kollar ett av dem! Framför bollen! Meja! No.
ställningarna.